Varmt välkomna till Jaktkunskap, en programserie som i olika format ger dig spänning, förväntan, jakt och kunskap. Du väljer själv vad du vill se, när du vill se och hur mycket du vill se genom att enkelt alltid ha programmen tillgängliga här på YouTube. I serien träffar du genom oss duktiga personer som har hög kunskap inom olika områden i jakten. Se Jaktkunskap som ett smörgåsbord där du själv plockar det som verkar intressant. Det här är också dina program. Vad vi tar upp präglas av vad du som tittare är intresserad av. Så hör av dig till oss på info@jaktkunskap.se och hjälp till att göra det här ännu bättre. Genom att söka på Jaktkunskap på Facebook och Instagram och följa oss där så kan du ta del av arbetet framför och bakom kameran samt få uppdateringar om när nya program väntas komma ut. Och sist, men inte minst, är det värt att nämna att vi i samarbete med Viskogen klimatkompenserar all bilkörning 5 gånger om för att göra så rätt för oss som vi kan. Vildsvinen har på många ställen i landet blivit vårt mest jagade vilt och erbjuder spännande jakter och gott klimatsmart kött. Men de ställer också till stor skada i lantbrukarnas sädesfält under mjölkmognadsperioden fram till skörd. Och då har vi jägare en viktig roll att fylla. Jag har träffat 2 personer, Leif Fredriksson och Martin Liljeholm, som har stor erfarenhet och genuin kunskap om skyddsjakt på vildsvin. Leif Fredriksson, för en del en ganska känd profil i jaktkretsar. För andra vet de inte vem du är. Ska du berätta lite om dig själv och ditt jaktintresse och hur du pysslar med jakter? Ja, bondgrabb från Sörmland eller Katrineholm då. Och är 54 år och har jagat sedan barnsben och ärvt efter min far. Och ja, har väl haft möjligheten att vara på rätt plats vid rätt tillfällen på. De här godserna runt omkring där jag bor har ju då haft jakt hela tiden i princip. Så att jag uppväxt med det från grunden. Och idag ska vi titta på lite grann på en lite speciell jaktform. Vi ska fördjupa oss lite grann sen. Men först ska vi gå ut och titta här i säden. Titta på lite beteskador och annat som en del vilt ställer till med. Det är i mjölkmognadsstadiet som nu det vilda gillar. Och framförallt då vildsvin. Så att jag tänkte att vi ska gå ut och titta på lite olika typer av skador. Både som kanske då dov och kronvilt gör och hur vildsvinsskadan ser ut då, i det här fältet. Då. Mm. Det vi ser här nu då, det här är ju då typiska vildsvinsläger. Eller där suggan då har lagt ner spannmålen för att kultingarna ska komma åt dem. Och det är därför de manglar ner, det är ju för att de ska ge till sina kultingar. Då. Och det är det här man måste vara på hugget. När man börjar se de här typ av skadorna så det är här man ska göra insatsen. Då. Mm. Och en fråga som jag hade till dig, det var ju lite grann det här. Nu när vi står här så syns det ganska uppenbart med tanke på att vi ser att attacken är borta, att de har lagt ner och kultingarna har betat. Men hur ser du på lite håll skillnad på vad du kallar liggsäd? Som kanske regnet och sånt och vinden har tagit och jämfört då med beteskador när du går och tittar lite stort på fältet. Ja, man måste ju, alltså, det är jättesvårt att se det här från en väg också. Man måste ju gå ut i fälterna och gå i sprutspår eller någonting där och liksom gå och kolla och se förändringarna från dag till dag. Va? Mm. Det är ju det optimala. Va? Det är då de här stråna som är här nere, det finns ju inga ax kvar på. Då. Och tittar man sen på de här axlarna som ser ut så här. Mm. Då är det är en hjortskada, otroligtvis utav dovvilt då, som har nopprat av gentemot ett normalt ax. Så är ju det bästa taget då. Mm. Och det här är då utav hjortvilt då. Hjort, så det bästa sitter i toppen? Ja, hela axet. Jag menar, det är ju rätt mycket yta. Ja.
verkligen. Nej. Och i det här fallet ser vi dessutom spillning. Ja, det är ingen snack. Och så, det man brukar se också, det blir som, de tröskar ju liksom, axet går in på ena sidan i munnen och sen går det ut på andra sidan, kommer agnarna ut. Så då blir det oftast som en hög liggande på marken som de liksom, som de inte äter upp. De är ju fantastiska på det här vildsvinnen och fördela maten åt rätt håll. Skräpet åt ena sidan och själva kärnan ner i magen. Då. Så att, och när man tittar på de här axeln också då, om man tar så klämmer på de här då, så är det ju det här när det är i mjölkmognat. Nu börjar det hårna lite grann här ser jag. Men tar man då något, ett ax som är lite grönare. Mm. Ja, så ser man att det är en liten... Precis, så är det precis som... Vit mjölk, och det är ju det här. Det är det här de lägger sin grund till vinterns behov, så att säga, fettet. Det här är viktigaste grödan på hela året. Oj. Här bygger de upp sitt fettlager, och framförallt ja, när de ska få nya vildsvinskultingar fram i vinter så ska de ha utav det här då. Så att ett dåligt växtligt år eller dålig föda, då blir det ju mindre fett på, och en tidig vinter naturligtvis också då, att de ska förbränna under en längre period va. Tar de stryk, då tar de stryk, va? Mm. Helt rätt. Och om man tittar på lite grann på bondens sida eller lantbrukarens sida, vad kan han eller hon göra för att underlätta för jägarna att hjälpa dem tillbaka? Ja, jag tycker att vi har ju bra dialog här och vi har haft möjlighet att kunna putsa ventäckszon då med nu då innan jakten, så att vi har en möjlighet att kunna sitta där och göra en bedömning vad det är för vildsvin vi har och kunna göra en rätt beskattning där och se storlekarna på dem då. Ja, elstängsel är ju ett möjlighet. Jag tycker en bra modell är att så in med insåg eller klöver runt väntägarna. Då har man ett bra viltfoder resten av året så att säga, och så har man en bra kontrollyta för att kunna åka och göra kontroller och kunna kanske ta fyrhjulingen eller någon mindre bil eller traktor och åka då. Liksom, då ser man ju lättare att komma åt fälterna istället för att behöva gå i. Och så kan man liksom göra en besiktningsrunda då. Mm. Så att det finns lite olika knep och knop i det här med. Sen förordar jag att man inte förglömmer att det är bättre att de får en giva vid en foderplats året runt. Jag kör ju bestämt det här 365 dagar om året. Inte mycket, men en liten giva så att de återkommer till den här platsen varje dygn. För jag menar, är de 2-3 timmar på en foderplats och håller på att pilla med ärtor eller majs eller vad det nu är. Och då är det bättre att de är där 3 timmar än att de är i fältet i 3 timmar. Va? Mm. För det ser jag ju på mina platser att de, fast vi har bra mat här, så kommer de att besöka foderplatsen det här dygnet också. Och om vi tittar på jaktformen då i sig, så upplever jag att den kan vara, den är ganska annorlunda mot hur vi brukar jaga, och mer krävande. Hur tänker du, om vi börjar med störningen? Kan man lyckas med att skjuta ett mindre vildsvin, så är det det bästa medicin faktiskt för att få mindre skador. Så är det ju. Men nu när vi har kommit in i augusti här, så har vi ju möjligheten att släppa på en hund som motar iväg dem. Hur ser beteendet ut om du går ut till exempel och ska skyddsjaga och så kommer du på en grupp, men du får inte på någon smäll på ett mindre vildsvin den här kvällen, men de blir ändå störda av dig. Ja. Hur kommer de tillbaka den dagen efter, eller finns det fortfarande De är mer varska. Mm. Och har man använt lampa då, när man har lamptillstånd då, som vi har här då, att då vet man nästintill, går man ut här och tänder den här lampan, så då... Första gången, då bryr de sig inte så mycket, men den gången man har förknippat det med skott, så blir det oftast en bra reaktion med att bara tända lampan och göra så här, så sticker de. Det räcker med en gång så kommer suggan. Ja, de har bra minne. Om man tänker sen då, Leif, rent taktiskt, hur man planerar en kväll för en bra skyddsjakt, hur skulle du vilja lägga upp det? Ja, jag förordar ju oftast att sitta först då, i torn då, och kolla läget när de... är på väg ut, och har man möjlighet då kanske redan då skjuta ett djur, så är det jättebra. Men då kanske man har möjlighet att se vad är det för individer som har gått ut. Då vet vi att en sugga och 5 kultingar och 3 fjolingar kanske, om man har fått den kollen på den. Och då när man går ut så har man ju möjligheten att tänka till lite grann här, att nu är det bara de här små som vi kan inrikta oss på. För att de övriga kan vara förande. Precis. Det är jätteviktigt. När du sen då ger upp tornet, då är det för att det börjar bli mörkt och du har vildsvin har på något sätt gått ut och du har märkt att de är ute. Ja. Hur tänker du taktiskt då?
taktiskt är ju oftast att bestämma sig att gå. När de väl har kommit igång och börjar äta så är de så fixerade med maten. Eller de äter och tuggar och det låter ju smaskar. Och då kan man gå rätt så hårt rakt på dem. Va? Men problemet är ju då om det är växande gröda och högt. Om man inte har någon lega eller någonting att komma åt att skjuta. Då måste man in på otroligt nära håll. Va? För att det finns ju risker med det här med. Och det kan stå andra bakom och att man vet att man har rent skott bakom också. Då. Vinden är fortfarande viktig här för de luktar ju av och kollar läget och luktar mycket. Och man hör ju de här ljuden och de snackar mycket med varann. Och framförallt hondjuren då ger ju från sig ett läte som blåsljud. Och då vet man, nu är det dags, nu kommer de att sticka. Va? Så att, då gäller det att vara på hugget om man nu ska göra någonting utav det. Va? Och hur brukar, när du då, vi säger att du har stött på den här gruppen, du har smygit in, du har gjort allting rätt så långt, du tar det snabba beslut och tar det skott på en kulting, säger vi. Mm. Och vi säger nu att den ändå liksom inte faller knall och fall, utan den drar iväg lite grann. Mm. Hur reagerar nu då? För det är väldigt tätt, det är svårt att se. Jättesvårt. Vad händer nu? Ja, det är samma sak som alla annan jakt, att man ska ha en hund med sig som är tränad för ändamålet. För jag menar, de kan ju rusa 100 meter i spannmålen, och det vet jag själv någon gång att man, ska gå tillbaka till bilen, men jag vet ju att det sitter bra. Och så går man där och man hittar knappt ingenting. Va? Och sen kanske man hittar en droppe blod och ett avstryk på ett strå och sen är det tätt. Va? Ja, det är ju, man måste ju ha en hund i beredskap. Och det är synd att missa det både etiskt ja, absolut. Det får inte hända. Men då märker du också utskottplatsen, men det här är inte lätt att hitta. Nej, jag har ju snitzerband. Det är ju alltid i benfickan här. Så. Ja. Och sätta upp en snitt för att komma tillbaka sen och säga, jaha, var det där? Jag menar, om det är ett stort fält, det är ju nej. Det är ju inte som i skogen, man har en gran eller en tall eller en björk som man har liksom sikte på eller något. Utrustningsmässigt? Bra belysning. Hörselskydd, helt okej. Det är alltid bra att använda hörselskydd om man tycker om och är van att ha det. Och ska man gå och lyssna på var de är någonstans så kan hörselskydden vara otroligt bra också att förstärka deras käk. Och då har man lättare att hitta dem. Då. Och så bra lampa då. Både ficklampa och pannlampa. Lite beroende på vad man har nu för sikte. På vapnet naturligtvis är ju också optimalt eftersom det sitter framför siktet och då är det betydligt lättare då. Just i skottillfället då. Mm. Men en bra handlampa är också jäkligt bra att ha för att konstatera exakt var de är när de rör sig och var de tar vägen. Då. Handlampa, pannlampa och jämpa vapnet. Ja, absolut. Ja, på vapnet är jättebra man kan ha det också. Mm. Och det måste vi ha tillstånd för? Ja. Och det söker man hos Länsstyrelsen? Ja, vi söker i den här skötselområdet så söker man tillsammans på flera år inom kretsen då. Så kretsen gör en inskickning så alla, här behöver inte varje markägare skicka in. Då har man en generell ansökan då. Och det är faktiskt bra. För det är ju så annars att det är markägaren eller själva fastigheten. Man kan inte ta med sig det här lamptillståndet till grannen. Och vidare så att säga. Det är oftast bara just på den fastigheten då. Så det är fastigheten i sig som söker, inte individen? Nej. Så idag behöver jag inte ha tillstånd till det på den här fastigheten Nej. Som har tillstånd? Precis. Mm. Det är så det funkar. Ja. Och det är Länsstyrelsen? Ja. Idag kommer vi att välja tornet som är motsatt sida här. Inte det här då. Men det kan vara bra att ha i två olika riktningar. Så nu har vi ett torn som vi har flyttat ut. Enkom för just skyddsjakten då. På grund av att vindarna kan vara lite olika. Va? Mm. Så att, nu väljer vi den sidan i kväll här till att börja med. Då. Och nu är det placerat så att man sitter mitt emellan två växlar i princip. För de är ju oftast, de är väldigt präglade på sina stigar ut. Det kan man ju också titta på i dikerna. Där man ser vildsvinsväxlarna kommer, om man nu ska placera torn. Så de använder sig till nästan till samma. Och likadant när man är ute i fältet och skyddsjagar. Om man nu får rörelse på dem i fältet, om man är snabb, så ska man tillbaka till väntegen och någorlunda nära den växeln de gick ut på. För de väljer ofta samma växel tillbaka in i skydd igen. Då. Bra. Ja, tack så mycket för det. Så ser fram emot en bra jakt. Ja, god tur. Tackar. Det har blivit dags för själva skyddsjakten. Denna slående vackra kväll tidigt i augusti. En kväll som är varm och nästan helt vindstilla. Och Leif ger mig några sista tips på vägen ut.
Oftast så gör de, när de kommer ut på en öppen yta så stannar de oftast till. Så är man med då direkt och då blir det perfekt. Ja, så det spanar av. Ja. Och det gäller också när de kommer ut från skogskanterna. Ja, ja. Här då. Man får vara lite på hugget där. Och sen är det en bortanför och en borta i hörnet där mot grovskogen också. Där. Ja, just det. Så det var tre växlar på. Ja. Inom lätt växlar. Ja. Precis. Bra. Så att, ja. Kör upp och då går ni upp och sätter där. Yes, vi sitter där mitt emot det. Så när kommer ni dit? En halvtimme till? Ja, max. Ja, ja typ. Framåt nio här så. Ja. Jag spanar omväxlande av vänthegen men också säden ifall vildsvinen redan hunnit ut. Vänthegen som Leif säger ibland är bondspråk och betyder en kantzon på en åker där ett ekipage vänder vid exempelvis plöjning eller skörd. I det här fallet är det en medvetet skapad kantzon för att underlätta skyddsjakten. Mitt emot sitter Leif och under honom står Mikael Grennard. Han är jaktskribent och en mycket skicklig fotograf och uppdraget ikväll är att skriva en artikel om Leif och just skyddsjakten efter vildsvin. Ja, nu har vi stått där som 8 och klockan är strax 9. Det börjar ju skymma lite grann, vi är ändå i augusti. Och inget vilt ute alls än så länge, så verkar som det blir sena idag. Nu börjar dimman komma in också. Får se om den ställer till det för oss eller inte. Kan det bli problematiskt, men jag upplever oftast att dimman samlas i sänkerna mitt ute på, så jag hoppas vi har rent i kanterna för skjutfältet. Vi hörde ett vildsvin skrika förut, i alla fall en kulting som förmodligen fick lite stryk. Så vi får se vad som händer. Så kommer då kvällens första vilt. Två grävlingar kikar ut i kanten på vetefältet. Det hade varit omöjligt att se om det inte varit för kantzonen med den numera skördade klövern. Grävlingarna är lovliga så här i augusti och kommer också förstöra lite vetefältet, men vi låter dem hållas. Leif meddelar över radion att de ska sparas åt hundförarna och deras hundar som ska få börja säsongen med bra träning. Och ju längre kvällen går, desto mer vilt kommer ut. Till slut blir det för mörkt för att kunna uträtta något ifrån tornet, och eftersom vi inte sett några vildsvin gå ut i vetet på den här åkern så ber vi oss av till andra fält för att se om det finns insatser där som behöver göras. Leifs barn är med för att lära och Leifs jaktkandidat Daniel kommer att ta hand om dem när vi går ut i fälten. Jag har bytt från mitt högförstorande vakjaktsikte med stort ljusinsläpp till ett lågförstorande sikte med 1-6 gånger zoom, eftersom det nu blir fråga om korta till mycket korta håll och vi ändå kommer att använda lampa. Vi stannar och lyssnar efter vildsvinens mumsande och redan vid andra fältet blir vi säkra. Jag tycker att det verkar finnas olika grupper ute, men Leif har spetsat in sig på ett specifikt vildsvin eller en grupp.
Nej, det är lugnt. Ja. Ja. Det är lugnt. Grattis. Svårare än så var det inte. Jävlar vad nära vi kom. Ja. Och du gick så kraftfullt. Ja. Nej, jag höll för uppe där. Det är lugnt. Det var häftigt. Ja. Ja, typ. Jättebra. Perfekt. Har du hade en kniv på dig. Vi sticker. Jättebra. Du gör som på allt annat vill, ta det i brösthålan. Ja, jag har tagit lite högt. Ja. Så det är jättebra. Det är ju svåra, jag har bara läst om det, att det är lätt att man ögat lurar sig, man automatiskt håller upp ja. Precis. Inte skjuta ner sen, när du fick den knall- och fälleffekten, då är du ju i rygglinje. Annars hade den ju rusat. Ja, och då kunde du varit i taggutskott. Liksom. Ja, precis. Men det var ingen fara där. Jag såg det kom bra med blod. Då är det bra att sticka dem så här. Men om det hade varit i taggutskott, hur hade du sett det? Då hade han skrikit oftast. Wii! Säger de. Okay. Och får de i kull, och då får man vara beredd på att man måste skjuta ett skott till. Ja. Men oftast så skriker de när man träffar taggutskott. Det är ett tydligt tecken på det. Superbra. Vilken jävla helskönhet du hade. Alltså jag hade ju aldrig... Det här är ju så viktigt just att lära från andra som kan, va? Ja. Nej, jag bedömde på storleken. Visst, här hade vi ju jättelåg. Ja. Han var ju för fasen, öronen var ju precis så. Nej, tänkte jag. Det är ingen sugga. Och sen lyste jag runt omkring. Det var inga rörelser, ingen snack. De pratar mycket med en sugga. Och så hör man kultingan går och snackar. Så det här var... Ja, säkert. Ja. Kanon. Super. Enligt skolboken. Fantastiskt. Men jag tyckte att du gick på ganska... Ja, men det gör man. När de äter, sen när de tuggar, de är så fixerade. Ja. Och lampan bryr de sig inte om. Det är ingenting som gör ont. Nej. Men du vet att läsa om det till exempel, alltså att du kan gå på ganska mycket med tuggar. Ja. Det är ju väldigt svårt att översätta det till en egen verklighet. Ja, hur mycket är mycket så att säga. Ja, här fick jag ju liksom från din erfarenhet. Sen hörs ju skydden lurar dig lite, var snacket kommer ifrån. Det... För jag var väldigt fokuserad på att jag... Du hörde bara ett hela tiden. Vad säger du? Du hörde bara ett smask. Ja. Jag tyckte jag hörde det där. Nej. Framförallt när vi stod ut på vägen allihopa. Ja, precis. Ja, du har väl tappat räkningen sedan 86 eller vad? Ja, jag slutade räkna när jag kom till 1000. Tusen? Ja, sen var det. Sen tyckte jag att det fanns ingen anledning. Då måste du ha legat på 30-40 om året? Ja, värsta åren låg mellan 60 och 100. Ja. När det var som värst, alltså när jag jagade extremt mycket. Och var det extremt mycket. Drevjakt eller skyddsjakt? Ja, eller det åter, var, allt, eller? Var mycket nej, åter var inte mycket, men skyddsjakt och hundjakt. Men det var ju framförallt mycket i som växande gröda och på vår. Ja. Mm. Hej, grisarna var ju framför oss. Kom det några fler? Ja, de var framför oss. Jaha, då hade du rätt. Ja, precis. Mm. Nej, jag var fokuserad på den här bara. Dags att släpa ut och sedan till slaktboden för att ta tillvara denna fina ungen galt. Trots att klockan är mycket vid det här laget gläder det mig att Leifs barn är med för att fosterlära. De är härligt nyfikna och är ju sannoliken en läromästare i familjen. Fotografen har ett det var ett halvt kilo bra. Kommer du ihåg att kasta 70 när du stod där? Ja, det är bra. Ja, jag står här med Martin som är viltförvaltare på två gods söder om Stockholm. Som delar på din tid och ditt engagemang. Nu står vi på en åker full i vete och just skyddsjakt i säd, det är en viktig del av ditt arbete. Men när jag har pratat med dig tidigare på telefon och vi har träffats och jag pratat med andra så verkar själva jakten vara en ganska liten del av att skydda säden. Ja, det stämmer. Vi försöker lägga mest tid i åkrarna när det verkligen gör nytta. Och sen om det betyder att vi har ljuset med oss eller inte och om vi kommer komma till skott eller inte, det har inte så mycket med själva störningsmomentet att göra, utan att vi är ute i spannmålen, när vildsvin är ute i spannmålen och när vi väl är ute då vill vi kunna störa så mycket som möjligt. Och sen om det betyder att vi kommer till skott eller inte, det har inte riktigt med saken att göra, utan att det viktiga är att vi är där, vi får grisarna att känna sig otrygga ute i spannmålen och att de har ställen där de känner sig tryggare.
Och hur har ni löst det då, som säger, ställen man känner sig tryggare? Vad kan det vara för ställen? Dels så har vi mindre spannmålsfält inne i skogen som vi låter grisarna vara helt fredade på. Och samt så har vi våra foderplatser på skogen där ingen jakt för sig kommer alls under den här växande tiden på året. När spannmålen kommer upp så förbjuder vi all jakt inom skogen. Och det här med planering då? Då har ni också den här liksom sambandet mellan så här, ni som sköter viltförvaltningen och de som bönderna så att säga. Absolut, det gäller ju hela tiden att ha en dialog. Så att vi vet när de ska ut och till exempel så eller när de ska ut och göra det. Så att vi kan liksom tajma våra störmoment liksom för att skrämma vildsvinen när det verkligen behövs. Och de kan ju också liksom förmedla information till oss när det till exempel har blivit skador i åkern eller när det har liksom, någonting har hänt. Det ser ju de ganska snart från sina maskiner och då kan ju vi komma ut på plats fortare än att vi ska behöva springa och inventera efter skador också. I det här fallet så ägs ju marken av samma person, men du har dött skogen och jordbruket och viltförvaltningen ska kunna gå hand i hand då. Absolut. Absolut, och det är det man tycker att det är roligast om man kan få det att funka. Så att skogsbruket ska vara hållbart trots vårt viltbruk och jordbruket ska också vara hållbart trots viltbruket på samma sätt som att viltbruket måste få vara hållbart med hjälp av de övriga driftsgrenarna. Så allting ska ju liksom rulla i samma hjul och det finns ju ingen anledning att liksom inte försöka förbättra för varandra då. Och kan man då hjälpa skogsbruket samtidigt som att skogsbruket då hjälper viltet så är det det bästa som kan hända. Om vi fokuserar lite Martin på det här med då, om vi vill skrämma vildsvinen så finns det ju då som sagt lite tekniker. Kan du fördjupa det och även gå in på själva jakttillfället sen då? Absolut. Skulle det vara så att vi bara ska ut nu en kväll för att försöka skrämma vildsvinen så mycket som möjligt. Då går jag ofta ut rätt så sent för att jag vill veta att vildsvinen ska ha hunnit ut om det är så att de är på väg ut. Så att man ska kunna ta dem liksom på bar gärning kan man säga. Och sen så går man ganska raskt genom fälten. Försöker lokalisera vart gruppen är. Går in. Kanske försöka komma till skott. Kommer man inte till skott, då kanske man skjuter ett skott i marken. Eller klappar händerna och skriker lite och sådär. Så, liksom så man verkligen får uppmärksamheten ifrån ätandet. För de är ju väldigt upptagna av det här smaskandet i vetet. Det kan liksom, man kan gå rätt så nära dem innan de uppfattar att man är där om man smyger. Så det är lite så. Och skulle det då vara så istället att jag går ut för att verkligen få skjuta med ett vildsvin. Då går jag ofta ut, sen sätter jag mig i ett torn. Lite tidigare på kvällen och sen så vet det tornet ska då ge en översikt över den skadan där man tror sig vildsvin ska komma ut och sen så försöker man då skjuta ett vildsvin lugnt och säkert därifrån och samtidigt då få en skrämselmekanik på den gruppen som är på väg ut eller det vildsvinet. Det är den tekniken jag skulle föredra. Och vad ska jag tänka på vi själva när det är dags att säga, då är det ju, då går det ju ganska fort. Det finns lite saker jag måste ha koll på förstås. Absolut. Och det viktigaste tycker jag hela tiden det är att trots att allting går ganska fort så ska man behålla lugnet. Aldrig försöka stressa iväg något skott eller något sånt. Minsta osäkerhet då skjuter jag hellre i marken och liksom låter dem springa in i skogen allihopa. När jag väl ska skjuta ett vildsvin så är det ju svåra i spannmålen tycker jag att bedöma könet på dem. Om det inte är väldigt mycket skador i åkern som man kan se under buklinjen. Men jag skjuter nästan bara årsgrisar när jag är ute i spannmålet för att jag är så rädd för att göra fel. Även fast jag har varit med länge och skjutit många vildsvin så är det fortfarande så svårt och svårt att skjuta ett vuxet vildsvin ute och garantera att det blir rätt. Bra. Och när det är dags för själva skottillfället, kan du komma så nära ibland att de fortfarande står och betar lugnt och du får, om det är en liten öppen skada, att du får ett lugnare tillfälle? Absolut. Jag skulle säga så här, går det fort, då ska man hålla in i skottet. I den viltförvaltning jag bedriver här så har vi de här viltstammarna för att vi ska kunna få fina jakter när hösten kommer. Vi ska kunna ha möjlighet till att gå ut och skjuta ett vildsvin om vi har någon som skulle vilja göra det. Och den här spannmålsjakten blir egentligen bara ett arbete som ska göras för att det inte ska bli oacceptabla skador och att det liksom ska vara ekonomiskt försvarbart att hålla de här viltstammarna. Det har blivit dags för Martin att guida mig i fälten. Omväxlande regn och sol gör oss osäkra på vädret. Men vid regnbågens slut väntar skatten som de säger och ikväll skulle visa sig rent bokstavligt. På vägen ut möter vi en ståtlig herre i vetet. Martin och jag bara stannar och njuter åsynen av denna vackra bock. Vårt
mål för kvällen är att fälla ett vildsvin för att skrämmas maximalt, men också för att Martin vill att jag ska få lära mig mer och inte minst för filmens skull såklart. Ett av de vetefält där vildsvinen inte ska få vara i fred har fått mycket skador på grund av att det ligger en bit bort från bebyggelse och väg. Där är de alltså mer ostörda från allmänheten och det är lätt att söka skydd för dem om de skulle känna sig otrygga. Och det är dags för oss att göra en insats här. Vi kommer att börja i tornet nära vattnet där vildsvinen ofta kommer efter att ha gått ner i vassen. Tornet bjuder på bra överblick över hela fältet. Kvällen blir allt finare och vi njuter verkligen. Det här är svensk sommar när den visar sig från en av sina allra finaste sidor. Och ganska snart kommer vildsvinen. Frågan är bara om det är rätt djur och om det kan bli läge. En brungris hade varit perfekt, men när de är på väg fram i den lucka där jag kan få min chans så vindar de oss. Vi fortsätter njuta kvällen och se allt fler vilt komma ut. Det finns många vildsvin ute nu, men de går inte att komma åt med bössan på ett säkert sätt ifrån tornet. Den tilltagande och snurrande vinden gör att det är vildsvin som kommer nära vädrar oss. Därför bestämmer Martin att vi ska gå ner och smyga ut i fältet istället för att försöka komma i rätt vind. Mörkret kommer allt snabbare och vi stöter flera grupper utanför ett perfekt läge. De grupper vi skrämmer med vår närvaro kommer snabbt ut igen. Vid ett tillfälle har vi rätt vind och vi når en grupp som betar i kanten och de delar långsamt på sig. Oroliga men inte helt skrämda av vår närvaro. Jag ser att en av dem går upp i kanten mot skogen men tappar bort den.
Martin får snart syn på den igen. Tack vare att vildsvinet gått ur vetet och stod så öppet kunde han se konturen av pungen bak och därför ge mig tillstånd att skjuta trots att det inte var en årsgräns. Jag fick lite långt fram i nacken. Grattis, det är jättebra. Klart. Perfekt. Lite glad. Ja. Vad roligt. Till slut så. Det här kändes inte helt jättelätt i kväll. Nej, och ändå inte så bra. Ja, vad roligt. Ska jag sticka eller? Nej, det. Jag har träffat en jättebra kula i bogen på. Jag ville haft den där, men ja, lite men det är perfekt. Martin är en mycket van vilthanterare och förordar alltid att man tar ur i slakteriet i en så ren miljö som möjligt. Precis som vi har möjlighet till här. Men det finns gånger då det kanske inte fungerar av olika skäl. Man kanske inte hinner till slakteriet i tid för att det är snart är dags för nästa såt. Det kanske är mycket vilt att ta hand om. Eller det kan vara en mycket varm dag eller man kanske saknar travers i slakteriet. Då finns det en snabb metod Martin snart ska visa oss. Den bygger på att man först släpar viltet till vägen innan man tar ur eftersom vi inte vill släpa en öppen djurkropp i skogen. Därefter kan man använda den här tekniken. När du senare kommer till slakteriet ska du inte glömma att gå igenom så att du inte har missat någonting samt givetvis sota ur. Tekniken är mycket snabb och effektiv på mindre och medelstort vilt. Med Martins mängdträning i ryggen tar det imponerande snabba 40 sekunder. Och sedan visar han också på en snabb sotning. Så, ska ligga. Nu är det smidigt att det benet viker ut sig. Då öppnar man. Då skojar jag. Och du guppar det. Ända in till sista innan. Bort med lärdet, insida. Strupen ska nås. Ja, kraft i ryggen. Så att mellan jag tänker på sista biten. Berätta hur du gör, Martin. Ja, då börjar jag stoppa in den här så jag följer däckinbenet på insidan. Och halva varvet runt åt det hållet och halva varvet runt åt det hållet. Sen tar jag tag i det man vill ha ut här nu i kanalen. Och sen så drar man så man kommer runt och sen så drar man. Men så behöver det inte vara. Man får fast och hålla den grejen här. Om det inte är för små djur. Jag tycker att det är jättesvårt att sota rådjur så här. Då är det nästan lättare att spräcka bäckenbenet och sota dem och sen skära ut. Ja. Det är liksom en varm. Men om det har varit en galt nu med världens största pisseblåsa som man kan ha ibland. Ja, då har vi börjat med att ta ut pisseblåsan. Alltså ni kan ju ta den där, ja. Skärt av den, ut med den och sen hade jag gjort exakt så här. För jag vill ha ut allting bakåt ändå. Ja. För det, man får så bra grepp här och så tar man inifrån så ska man bara dra ut avföring i brukhålan. Jag ska försöka mig på en sammanfattning med de viktigaste punkterna vi kan lära utifrån intervjuerna och mina övriga samtal med Leif och Martin. Det heter skyddsjakt, men egentligen inte en jaktform i normal bemärkelse, utan det handlar i huvudsak om att hjälpa lantbrukaren att få färre viltskador genom jakt och att skrämma betande vilt i säden. Så glöm inte bort huvudsyftet med den här jakten. Åtla och fodra året runt, men jaga inte på åtlarna under den växande perioden. Det ger vildsvinen lugn och ro att uppehålla sig i skogen så länge som möjligt och därmed mindre tid ute i fälten där de förstör. Samarbeta med lantbrukaren. Visa villighet att hjälpa till att skrämma vildsvin på åkrarna och be samtidigt bonden att skapa en kantzon så att du får det lättare att hjälpa honom eller henne. Eftersom man kan få bidrag för att odla klöver i kantzonen så behöver det inte betyda en så stor ekonomisk förlust för bonden. Lagom till att säden blir mjölkmogen kan lantbrukaren ta bort kantzonen med klöver och ensilera detta till viltfoder som kan användas under vintern. Be lantbrukaren att informera dig som jägare så fort denne ser skador så att du kan bidra där det behövs. Fokusera i första hand jakten på kantzonerna eller så nära kanterna som möjligt så att du själv inte orsakar mer förstörelse i säden. Tänk också på att försöka använda sprutspår om du ska dra ut ett djur som du har skjutit ute i fältet.
Om ni är flera ute på samma fält så ställer det stora krav på säkerhetstänket när ni rör er runt och kanske börjar förfölja olika grupper av vildsvin. Meddela varandra exempelvis över radio. Tänk också på att denna typ av jakt inte sällan sker nära bebyggelse, och även det ställer stora krav på att du har koll på skjutrekningar, men också givetvis din kommunikation med de boende i närheten så att de får förståelse för den insats du gör. Använd bra belysning på vapnet och gärna en pannlampa. Om du sätter lampan på pipan så är det en god idé att kontrollera inskjutningen med lampan monterad, då tyngden från lampan kan ändra pipans svängningar vid skott och därmed träffbilden. Du behöver länsstyrelsens tillstånd för att använda bildförstärkare och rörlig belysning vid jakt. Men det är inte personligt utan är ihop med marken. Ett smart sätt att minska administration är att söka till alla marker inom skötselområdet samtidigt. Om du normalt använder ljuddämpare kan det vara en god idé att skruva av den just under skyddsjakt för att åstadkomma högre knall och en mer skrämmande effekt. Du kan oftast gå ganska direkt på betande vildsvin, men vinden är lika viktig att tänka på som vanligt. Bara för att du skyddsjagar ska du inte hasta iväg dåliga skott i snabba lägen och riskera ett lidande vilt. Var säker på vilket djur du skjuter på och ta lugna, säkra skott med samma höga etik som vid annan jakt. Jag tackar Leif och Martin för allt deras engagemang att göra den här filmen och hoppas att du har kunnat få bra tips som gör att du kan lyckas bättre med skyddsjakten och hjälpa dina vänner inom lantbruket.